Jag har en demonic väst och så har jag demonic huvud och så har jag... Har du demonic? Ja. Ofta? En mobdoppen. Jag minns inte när. Just det var David som fick den och så gav den till mig. Okay. Hur många glowstone dust har du förresten, David? Jag har en glowstone dust och en gold nugget. Hur fan fick du glowstone dust? Hon droppade den. Oh. Då behöver vi bara två till så kan vi göra ett block. Så kan vi ha det att äta på. Du menar slick på. Okej, det skulle vi inte. Dit hittade vi en sån någon här borta. Va? Magiken? Jag minns vad jag hittade. Den här. Jaha, just det. Och här är det en jävla massa rum. Oh, jävlar, det var många mobs här. Två stycken faktiskt. Ska vi ta ett ring tillsammans åt gången så kanske vi kan rensa dem snabbare. Jag fick en liten här. Jag känner speciellt för att jag fick den första det första diamantsvärdet. Och jag tog det för mig själv. Och inte ens frågade. Ja, du har inte den. Det var inget i den ändå. Fortsätt gå där och så typ kommer ni se en dörr. Slenderman! Oh no, wait, can he... Oh, han gick då. Gick ni åt andra hållet? Ni gick åt andra hållet. Oh. No peeking. Ja, vänta, du får inte kolla på vad jag byter om, så. I'm a strip off my clothes. Du ser mig naken. Let's never speak of this again. Okej, okay, hit. Okej. Okay. Jag trodde att du och zombien var båda två. Oh, give me that. Thank you. Give me that. Kolla om man kan dra de här spakarna. Det är faktiskt ett bad. Oh, ska vi ta ett erotiskt bad tillsammans? Visst, jag har redan tagit mig. Inte för att jag har något som inte med någon. Hela din pinnrad. Oj. Scrubba dig med lite rotten flesh på ryggen. Oh yes. That's how I like it. Jag ser inte så mycket. Du skrubbar insidan av mitt huvud. Ska vi se en sån. Du kanske behöver det här. Se efteråt alltså. Vad gav du mig för något? Jag vet inte. Jag går dagen efter piller. Oh god. Kolla ett Steven, va? Fan, han är vacker! Upp. Psk. Alltså, jag laggar, jag hatar min dator. Alvin, inte ett ord. Din dator... Spindeln. Vi kan använda våra vapen för att kutta spindeln. Nu kör vi! Nej, inte Poison Cloud. Och inte spindlar, seriöst. Åh, fy fan, det är så jäkla äckligt. Hornmonstret är på gång. Okej, vi förstör massa såna här. För jag kan inte se ett skit, för det är mörkt som fan här inne. Skrev hon att man måste hitta henne. My little friends are coming for you, stinky human. Alltså, de här... Stinky human, you better. Jag har typ 600 spindlar som bara... Fan, jag har sin penis på mig. Nej, det där var lite suskigt. Ja, men det är det den gör. Är det hon som är ledaren? Det är hon som är ledaren. Jag typ gick runt och letade efter en stor jäkla spindeldrottning. Fast det inte finns i Minecraft. Och jag har på att dö. Man spanar ju typ en meter därifrån. Det är faktiskt jättesvårt ändå, David. Om du dör, bara ringa folk som säger. Nej! Nej, kommer spindlarna spana nu? Ja, den som har disketten kan börja spela den. Oh, det är jag som har disketten. You're making me angry now. I'll bring chaos to this world and you can't stop me. Fick ingenting den här gången. Jag fick ett ben och så fick jag en gold nugget. Jag gillar inte. Jag känner att man tjänar mer på att mörda så här vanliga mobs runt om än att döda bossar. Yes. Just jag tar och läser boken nu fan. Ja, gör det. Oh yeah. Kill them all to act his hair, Brian, and stop him from summoning a wither tower.
Okay. Find a way to stop Herobrine. If he manages to bring a wither to our world, we are doomed to chaos and destruction. Do not fail. Kill Herobrine. Malek, okay. Vi har faktiskt dödat en wither. Legit mode. Har ni gjort det? Ja, vi körde på en kompis server och så typ... Låste in honom i ett obsidian. Nej, det gjorde vi. Okej, det gjorde vi. Och vi dödade honom. Okej, okay, så vi ska leta rätt på Herobrine. Oh. Jag tänker tro att det är längst ner på längst ner våningen. Borde det inte vara längst upp i hans typ Spire of Doom eller något sånt skit? Finns en Spire of Doom? Jag vet inte, jag bara hittar på det, men det kunde vara så. Hej, okay. Där står en snubbe och ser allmänt creepy ut. Han har tagit en svärd. Okej, okej. En sekund, jag måste verkligen fixa en sak som är väldigt svårt. Mm. Jag hittade en trappa här som jag inte såg innan och den leder upp. Det är vad jag ser ut som att Nej. Det är ett Spire of Doom. Nej, okej. Okay. Jag tror att din teori är rätt, David. Oh. Yes, Spire of Doom. Jag har lust att gå nära fast jag tror att det kommer utlösa något. Jag vet precis vad. wink, wink, nudge, nudge. Kan vi inte dansa lite runt Malek? Yes, och musiken är fortfarande på. Sådär. Oh, jag ska använda min sån här. Yeah, det ser fantastiskt ut. Rör dig lite mer åt vänster om du kan. Och så crouch. Och så vänd lite mer åt höger. Sådär, där, perfekt. Oh, fuck. Och kom igen. Så, och så. Kom igen. Alltså, yes. Nästan att det tar sån tid. Vi har kul med dig, Malik. Okej, okay, då börjar jag rekorda och hopp. Den åkte hopp. In dig. Sådär. Du blev precis penetrerad av ett ben, bokstavligen. Jag vet ingenting om det. Vad är detta för homoerotiska fantasier? Det var David. Kolla, han har benet. Nej, jag vill leta på mitt svärd. Okej, okay, har du. Okej, jag måste passa av mig tröja för jag är så här skitvarm. Jag tror du menar i Minecraft då. Det är så varmt. Kist, min chest håller på att ta slut, det är ju omöjligt. Ja, yeah, de är nog inte oförstörbara i Unbreaking X, fast det är nog det mesta man liksom kan... Varför har du ingenting för dina nipples? Du måste concealera dina nipples, Malek, så att folk inte får random orgasm. Working nu. Oh my working god. The bitch. Nej, jag vet inte. Jag borde inte sova här. Chill your nipples. Think of the children. Vart gick ni? Jag är inne i ett rum och kollar den här chesten. Vi ska upp hit. Till The Spire of Doominism. Jag hittade en Tenacity chestplate. Det är ingen som vill ha det, va? Grön. Är det grön text? Ja, den har 7 armor. Ja, okej. Nej. Sitter jag en kaka och en golden apple. Jag hittar Herobrine. Hittar du Herobrine? Precis hit jag sa att vi skulle gå dit. Hej, är det någon som vill ha en kaka? Resurrection. Static Field and Resurrection. Hallå, är det någon som vill ha en golden apple? Stupid. Is the wizards, alive and soon will be joining us. We will not let you bring a wither to this world. I think you underestimate my strength. Now, try. Han är riktigt. Han är riktigt. Han är stronger than your will. Han är jävla picken just nu. Va? Vad är du fast vid? Jag var fast i en beacon, jag tyckte bara ett offer. Det är väldigt cool. Skeleton King rises! Nej, vad fan! No fucking way! Vi är körda! Vänta, jag ska dricka en berserker potion. Jag äter guldäpplet nu, för jag är körd annars. Nu jävlar kör vi, nu har jag ätit svampar och jag ska slakta varenda jävla in. Rätt av allting. Vad kan någon hjälpa mig? Aj. Vadå, vad är det som... Vad är det som händer? Jag står fast i typ en grej. Jaha. Det här guldäpplet var väldigt OP. Jag håller på och kickar Skeleton Kings ass. Okej, ska vi ta Herobrine eller Skeleton Kings? Ja, det är då.
Oh. Okej, okay, då tar vi honom. Ja, vi vill inte att han ska spana någon annan. Men vad är det för jävla huvud som slår mig? Det här är bara... Nej, titta, titta, han går igenom marken, vad är det? Nej, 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 inte. Nej, han spanar inte. Det ska han ha gjort. Nu förstår jag hur han jävla flygande huvud. Jag hoppar Herobrine så länge. Jag håller på att ta den här spindeln. Åh oh, nej, det är hon. Ja, du, Malek, du tar hem. Jag tog spindeln, jag äger. Men hon hade lite på den. Ja, jo. Benatha, come back to... Come back? Okej, okay, kolla på... Jäklar, dör på chansikt. Det är bra. Jag ramlar lite. Jag låst Herobrine i ett hörn, så nu kan jag bara stå och mobba honom i typ en kvart. Bra, vi tar den här dum, väldigt fula häxan så länge. Jag har ingen aning. Se på henne. Nej. Alltså, du får inte se henne mer, David. Det är lugnt. Glossa, vi kommer nu. Alltså, oh my shit, god. Shit, nästan. Jag är här uppe igen. Hallå, jag är nästan. Hur jävla mycket tål den här snubben? Jag har dratt typ såhär 600 diamond penisar. Man kanske måste mörda honom på ett annat sätt än att slå honom. Det nej, jag tror bara han har... Minecraft. Vänta lite. Hans dropp. Vad droppar han? Säkert någonting uppe som jag kanske... Nej, jag dog. Jag vill få dropp. What the fuck? Nu är jag offrad. Tänk på det som en förutsättning. Vad ser när du är där? Alltså, det var skumt. Jag vill så flytta Herobrine till ett annat... Min droppning. Yes! Alvin, kolla in det här. Kolla in det här. Vad är... jag fick... Nightmare. Protection 2, Blast Protection 2, Fire Protection 1 och Unbreaking. Sharpness 8, Sight 2, Looting 1. Jag tror inte han är död. Jag fick demonic byxor också. Alltså, jag älskar det här. Okej, nu har det finns ju ett till quest då. Ja, just det. Vänta lite. Ska vi döda Wither? Ja. Men vad fan? Wither says, Herobrine, I'll avenge your death and bring chaos to the world. Jag tog inte alls. Alvin, sika nu. Herobrine! Really did summon our feather. We must kill him before he can travel through the pier. Pårpunkt tror jag, eller jag vet fan. Jag tog inte alls nyss allt loot därifrån. Jag känner att alltså, ni är... Förresten, vem vill ha en hjälm med four armor, Angelic? Jag har den. Det har jag redan. Om du har en chest, Angelic, så kan jag ta den. Jag har knappt kvar något på min. Ja, jag har inte kvar. Jag har en, fast den har typ så här en tjugondels durability kvar. Jag gav dig också en som också hade tjugondels durability kvar. Vart gick den? Seriöst, du gick igenom. Victor says, hey, we're here. Maybe you should get... Jag älskar dem! Fan, vilka söta grabbar alltså. Söta och fina. Vänta lite, vart ska jag? Marek, vi kunde köpa socker innan vi gick in i portalen. Jo, jag har inte gått in i portalen. Jag vet inte vad framsidan av det här slottet är. Jag har 3 golden nuggets, så jag tänker köpa ett par skor. Har någon golden nuggets? Eller ska jag ge dem till någon annan? Jag har den. Här. Oh. Jag tror att Herobrine droppade kol. Kol? Vi måste ha 6 stycken för att kunna få köpa 2 saker. Så, vad vill du ha för oss? Me life. Alltså, jag har gått runt hela jävla pittis. Är det nu? Nej, kom. Jag måste testa det här svärdet på en... Nej, inte pittis. Är det någon som har typ 3 bones på sig? Jag har 4, så jag kommer nu. Jag har 6 spindelögon och 8 rotten flesh. För då kan jag köpa en splash potion of healing instant health 2, vilket kan vara rätt användbart. Yeah. Här, äntligen. Lite grymt. Synes jag sålde alla mina ben. Och jag hade typ 16 innan. This is the only boss that you... Give me the bones, motherfucker! Can leave. I'm coming. Jag gick runt hela jävla slottet. Jag var på fel. Vart är ni? Holy shit! Okej, vi borde verkligen lägga de här golden nuggetsarna på
På... Var är ni någonstans? På Potions. Vi gick upp efter att vi hade besegrat gubben. Hero Brin. Ja. Alltså, hej, kolla din chest där. Hej du. Innan du är, eller du har sprungit igenom slottet sedan. Det finns en chest där i ett hål, kolla. Ser du där? På andra sidan dalen. Var? Där. Jag skjuter en pil på den. Där. Alltså, jag gick till Victor där han skulle vara. Du vet, i huset. Jag tog dem upp. Nu hoppas vi att jag överlever fallet. Säg vad som är där i. Annars slår jag dig. David? Ja? I bid you farewell. Farewell, my son.